Invändigt, när sista varvet börjar sitter nummer 1 Ville Håleryd, som utvändigt tar nummer 5 Net Hammery. Fjärde paret invändigt, intakt nummer 9. Har utanför sig nummer 3 Canton Lax, som där sticker. Det hade vi nog väntat på lite tidigare i alla fall. Fortfarande Ted Pride. Nu blir det skärpning i loppet direkt. Ted Pride fortfarande Spring Lady på utsidan. Hon har gått i dödspositionen nästan hela vägen. Like a shot, och som har lopp mot 2000 meter som vi avverkar exakt där. Och det går fortfarande runt 17,5. Spring Lady kan inte vara med nu när det blir tempo. Personio har glidit upp snabbt och smyger med perfekt. Det är ett sto som är med bland de tre första nu. Det är alltså nummer 7 Ted Pride på utsidan. Nummer 3 Canton Lock. Och det är Personia som tassar med. Det gör också Gloria Brodda bakom. Galopp för Ville Håleryd. Spring Lady har inte gett sig ännu. Hon kan faktiskt bli fast där, för hon har fortfarande lite krafter kvar, tror jag. Och Simon Pride in på upploppet. Nu blir det ett långt upplopp för dem. Nummer 7 Ted Pride, Canton Lack, och så kommer Personia nummer 10 med Björn Linder, och på utsidan Canton Lack försöker svara, men Personia, Björn Linder har fått ett perfekt smyglopp, och nummer 10 Personia, ett sno vinner alltså Svensk Travkriterium 1985.